Onödigt. Det är gamekill. Ja, ska vi gå mid eller? Jag kan smoka, se CV. Bara. Och med bursten så går vi mid. Ja, just det. Går vi connectar eller? Korta. Det är ormen. Ormen? Ormen. Skallar ormen. Är det nu en ring? Skallar ormen. Okej, okay, det är ingen ormen. Jag bara sprang in. Hej! Brinner in. Bra, då springer vi ner. Två på A-site, två på A-site. En utspel, en utspel. En CT-spawn. En... Nej, jag tar... En direkt bakom den här trägrejen. Men varför har man burst? Alltså, jag vet inte ens varför jag satt igång, alltså. Ah, shit. Vart var en av dem? En var B-hus och en var B-kort, eller B-kitchen typ. Du. Fan! Oh, jävlar, det var från mig när jag sprang fram. Ofta ingen av dem ruttade. Vad är B för? Vart tjej bara. Jag fick två jävla lyckor. Du känns samma igen. Ja, kan vi fan göra. Okay. Du får se. Ja. Jag har flash. Jag flashar bus. Flash här korta. Eller connector. En bil. En död B. Nice. Mm. Nice. En connector lossite. Lossna. En död djungel. Ah, en connector. Ja, fritt B. Han springer ner mitt. Han springer... underground, tror jag. Oh, korta redan. Efter hus nu. Underground springer. Jag har så jävla grisig på sig. En nu bakom kitchen, ska ha 50. Korta 27. En kitchen. Men sen var det här med aimet. Aj, så. Ja! Oh, snyggt. Tack. Bra, Alex. Fan vad gött. Fan vad bra. Kanon, killar. Och sen tror jag att jag ska göra det. Pissa på mig, alltså, när jag hoppar in i kitchen så hoppar jag in en snubbe. Jag ska lägga samma smoke igen då. Typ att en kan gå B-husen. Jag går, jag håller pallet. Det är man går när vi rotar. Mm. Ja, Alex är middag. Jag med. Klocka 3. Då är Victory. Vänta. Han är close loop. Oh, jävlar vad snabbt. Ändå bra. Då. Ändå mitt. Nice, slut. Ja, jag backar av. Eller, kör ni. En är sagt, eller... En är mörka. Ända under dig. Bra. Nice. Lägg en bland, kom. Jag håller djungel. Nej, det gjorde du fan. Jag sprang kitchen till A. Det är någon måste. Bombom 2. Det var en James Bond där. Banan. Lägga korta smoke i mig. Ja. Short smoke. What's the plan? I don't know, I'm just kidding. Me too. Thanks too. Ska vi fejka smoke spara och så kör vi? B. Eller? Ja. Ja, jag är horus, Nice, Adoy. Den där connector. Adoy. We going B. Flashback. Är det någon som har varit in på B-site och kikar i ägget? Jag är i kitchen, eller vad säger jag, window. Oj, jag kan ha flashen. Är det lugnt? En på A-site, minus 50. Nice. A-site, sandwich, ja. Minus 50. Fan, den där smök som drog i spelar han inte om oss. Han backar T-spawn typ. En CT, en T-spawn. Sista noteras på. Isbun, okej, jag håller kort.
Fick du någon? Nej. Jag lägger på 7 i connectorn av det. Nej. Han är hus fuck. Ja, men. Fan vad obevakt. Jävla helvete. Kuta bort chunk. De håller ju så det är jättebra redan. Det borde inte gå. Nice. En mot djungeln. En B. Korta, korta och rocka. Kliv fram. Han är mot horus. Skada 99. Jag fick, jag la smoke. Men shit, jag går tillbaka vid. Ja. Oh. 99. Kanske strumpor. Oj, jag har ju ändå gamla strumpor så länge det här skräp. Kitchen. Hitta ingen som fan är strumpen. Äsch, Gubi. Ja, jag kan droppa. Du. Nice win, ne? I'm throwing smoke. Flashback. En close loop va? Nej. Jag bara sköt. En död B. Nej, så. En till bench tror jag. En bil. Okej, fastna i smoken. Nice. Bra. Oj, typ jag kommer då. Tror jag. Jag smokar stairs. Oh shit. Så, då är jag som flash. Det ser djungel ut. Ingen långt fram CT i alla fall. Hora. Kitchen AV. Jag går upp hus. Jag är hus. Jag sjuk åka. Jag har sett med Noburn här, chillar. Ja, jag bara suger upp PC, jag tänkte stå här. Ja, men kör hårt, jag kollar CT. Okej, då tittar jag djungel. Nice. OS? No. En, han är stairs, han är stairs. Ja, men bot. Han går ut, han går ut. Då är CT-spawn. Han går upp. Vad fan? Vad fan? Den träffas väl? Vad snabb det första skottet var ju så jävla träffat. Jävla seatspel. Don't mind. Som en jävla djup mening. We have arrived. Yes. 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 Let's go, my brothers. I'm throwing smoke. Oh my god. Jag droppar bombespawn. Vi vill falla. Nice. Döda. Nice. En djungel. Djungel. Aj. Det är sandwich också. En djungel sandwich. Gå mot B då. Let's go. Ens connector. Fan! Vem dödade dig? Nej. Ja. Kom igen, vi kör. Kör. Decoy. Varför kan inte skjuta? Vi kör bara, skitsamma, vi plockar han. Det är bättre än någon. Du kan planta där. Nej, va? Jag har mina smaker.
Jag har bara dött av folk du inte ser. Kör ut på A bara. Ja, vi gör det. Värt lösa det. Bomber, det kommer. Det gör det bara för bomben och bara springa och försöka bara lägga ner. Ja, jag gör det. Jag är lite... Planta. Suicide man. Kör vi. Kanske där. Två shadow. En till shadow. Det är okay. Nice, skit. Ta bomba. Djungel, han sover en pinne. Två djungel. Och sen ser det här tiden. Båda av pinne. Nej, bara på LOL. Jag tyckte också det lät som en set. Han kanske kutar mot djungel. Ja, jag tyckte också. Ingen köp, eller? Nej. Nej. Vill han ha digger, eller? Nej. Negativ. Okej, okay. Spring i B då. Snyggt. Fan, jag missade ju. Man kommer langa fyra ner till. En mot B. En sight, en mot toppen. Bra, en till sight. En till sight! Ja. Korta, bra. Ja. Stå kvar. Kom hit då. En kitchen. Main. Han är dinkad då, kitchen. Fuck, den är korta va, eller? Han hoppar ut fönstret och han... Där, ah, det är tre. Han går och skjuter bara igen. Fan, vilken äcklig puss han hade. Åh. Åh, en assist nu också, killar. Nu vinner vi. 1-1-8. Rap, asså. Oj. Vi köttar. Fucking do this shit. Där kör. AV. Nej, hoppa upp. AV window. Ja, jag backar då. Död window. Den var sight i alla fall. Han är minus 81. Nejda bänk eller något sånt. Dila, droppar du bomb. Anläggad. Tack. Taggad 81 på B. En är läggad på A i alla fall. Har de AV mitt? En connector. Med AV låter det som. Han fikar inte i alla fall. Yeah, window. Höger, vänster. Han är mot vänster, tror jag. Men han kan kuta där. Ja, djungel. Av i djungel. Fitta. Fan, är det där så jävla tajt? Vad fan ska man göra nu då? Jag vet inte fan, ass. Ja, jag går... ...bygel. Men åh! Connector. Fuck off! Vänta, jag kliver B, så ska vi se om vi försöker komma till kort då. Men nu. Bra. Bra! En death kitchen. Bra, B är klär. Men ballekaka, sista springer pit, fan. Det är fyra sökes. Fan! Då har vi det kanske, nej. Jag som tränar teamet, alltså. Holy crap! Jag droppar den. Dela. Tack. Oh. Det går B. Jag ska fan ha skapet nu. Jävlar. Åka med.
Jag köpte det där. Vadå? Mörka. Bort. Nej, vad dåligt alltså. Får bra, nice. Max. Det kommer. Close här, close här. Hämta bi- en till connectus. Vi backar eller? Minus 27. Akta topp medan jag såg att han sprang fram connect. Eller CV. Var ska vi? Korta nice. Där. Sista connector. Eller? Oh, nej. Jo! Oh. Okay. Asså, så jävla timing. Jag orkar inte. Han backar mot A när jag såg honom i alla fall. Fan vad bra. Ta av innan. Två kills! Han har vi. Ah, det är ingen av vi. Nej, ah, sorry. Jag tror han hade av innan. Bra li. Jävligt bra pick, jävligt bra. Kan du smoka kort en, Arvid? Ja. Yes. Då bara, det sista snubben kvar. Jag går, Pallas. Oh shit, det går ju sämre med den här snubben. Little did they know that that was our best game. Jag tror jag kommer snabbt connecta. Ah, I wouldn't support that statement, Arvid. Han var på balkong. De brukar hålla sig igen. Vad är ni? Åh, oh, de har pistol. Åh, oh, jag har stairs. Jag smokar stairs. Nere på stairs. En connector. Han uppe. Han på hus. Oh my god. Fucking lagget alltså. Korta död. Bra. Alltså, vad är det med den rampen? Han har skadat sex. Han har sex av mig. En connector. Spring ut. Skadar 50. Så ser han mig bögen. Alltså precis när jag ska börja skjuta på en snubbe så blir han jävla CP-lagg alltså. Ja, jag märkte det. Jag försökte pusha med det men... Brush eller? Brush. Ja. Brush. Hårs eller? Nej. Tycker inte jag. Jag ska åka nedanför. Bara springa, vad döda dem. Jag kommer bara rusha ut och hoppa in och fast. Bil. Så, nu är det viktigt att vi kommer ut här. Ut fort som fan, annars kan vi ta det. Sajten. En kitchen. En hoppar ut från kitchen window. Och en i kitchen. Ja. Ah, fick plan. We got the plane. Få mer än 10 i alla fall. Ja, det är en CT-sida också. Ja, det är ju CT vi vinner på. Det är då vi låser. Mm. Låsning. Evi. Ja, jag ska inte gå mid eller B. Fuck that, jag dör hela tiden. Okej. Okay. Jag går as. En... Kör då. Vi kör av. En ninja. Ninja. På sajten. Ninja död. Ta bomben och planta. Den ligger där vid sajten. Djungel. Jag vet. En död connector. Jag plantar. Nu plantar han av, så ni vet. Och så fader de. Där så. Varför har inte de pushat CT? Stärk, bra, fint. En död, stärk. En dog där i alla fall.
Jag dödade en så ju. Nej. Men sista. Sista där. Nej. Han smakar av med connect i alla fall. Han kommer inte att skit. Bra jobb. Det var bäst. It's going to explode. Alex vill ha... Gärna. Alex fick den här. Don't mind. Tack, tack. Ligger tech 9 om man vill ha. I don't mind. Flash over. Push over. En på sight. En på Palace där. En tre låt på sight. Stash. Jag försöker ta. Bra. En till sight. Skadad 60. Två på. En var stash. Nu kurs korta, eller? Ja, ni är vit. Död. Sista två på A i så fall. En close. Jag går B eller? Ja. Åh, nu laggar jag igen. Bra Alex. Sista var mot T-slope tror jag. Jag går B då. Vann du döda. Ja, jag kliver kortare. Sista har 40 HP. Dugg. Nice. Åh, oh, ja, fan vad bra att vi T-sidas. Vart? Tackar mycket. Bara för att jag har spasslagg alltså. Det är... Jag kan inte skilja på lagg alltså. Lagget skallar. Nej, nu är pingen bra, men sen bara hoppar den. Och... Jag gärna A. Ja, jag ställer mig i stairs då. Jag kan ta med om du gjorde. Jag går B då. Ja, jag går kort. Böp. Vi ser fem hål stå eller? Knast, som fan. Deploying decoy. Decoy. Micke släpper vi hus, Jag står ställ mig under va? Du kan nog släppa lilla. Var med UG också. Ja. Jag går tillbaka, mid. De chillar nu, det kan vara fake. Nej, nu kör. Nu kör folk som kör. Bra. Balkong. Bra. Nejda bil. Bil. Nice. Nej, bil. Han är ägda. Bra grabbar. Ägda. Han är fönster. Ja, jag gör mig. Bra grabbar. Fan vad gött. Yes, jävla pickas! Woo! Jävla pickas! Bang bang! Nice! Nya ljuden alltså! Bang, bang. Jag kan helt med. Jag pushar UG. Yes. Men då kan jag gå med. Yes. Eller bara pickas! Jävlar, vi har tre scout nu. Helvete vad vi ska smälla upp. En... En mot slope. Akta, oj förlåt här, det är så att... Kan vara Palace, jag... Ja, jag håller Palazzo. Palazzo. Jag kollar... En slopp. Verkar nice. Tomt in då. Två mot slopp. De är ute. Ja, de är ute som fan. Tetris. En har 10 HP. En är på höghörna, skadar 50. De plantar. Han skog jätteskad. Åh! Bra! Ägda, akta Starizi. Åh, oh, där var han! Oh my god, så hos. Junge, gick han. Fan vad mysigt. Bra, nice, fan vad gött. Fuck the motherfuck. Jävligt kyligt. Det hade ni inte behövt bli så close om jag inte också köpte scout alltså. Vi spelar bättre under press. Det ligger en scout. Pressfest, eller vad fan var det så igår då? Det ligger en scout. Stressfest. Ja, fan jag tar den ändå. Skjut stressfest. Vadå, har ni 10 skudder på att dricka purell? Eller bara, ah shit, jävlar! Stressfest! Vad ska jag heller? Ah, jag ska på stressfest faktiskt. Nice. Är du så? Okej, akta A nu. Tillsammans. Nej, låg. Nej. Va? En på A-site.
Jag är ju satt på baset. Alltså, det där var bara... Vad ska nej? 54, inte så. Nu är det ta med oss. Den delfan. P.J. Gary. Okej. Okay. Gör då. En men satan. Och så kommer han där. Lite jävla kioskmånga. Ska vi fortsätta pusha med eller något? Ja, vi kör bara. Eller för jag sprayar på avståndet för att se en fucking nobel. Jag är lugn nu, Dennis. Dennis! Jag går connect. Desert Eagle! Desert Eagle! Desert Dennis. Vad sa du? Insert penis? Desert Ennis. Insert penis, what? Flash då? Fan en. Flash mid. Fucking wiener. Nade mid. Fucking wiener. Två på, en till innan jag slår. En A, en går CT. Två innan A-site. Planta då. Något med dutta dem för fan, då ska vi få smaka på kladdkaka nu. En går CT. Men! Mot bögarna. Bögarna. Jag hatar att de ser mitt huvud. Site CT, bögarna. Och så PJ, du magisk. Packa. Jag bara löp alltså. Ja, jag tror han är där inne faktiskt. Skoja, lol. Ja, bra, då. Mm. Okej, ställ mig själv i fall. Det är kul. Jättekul. Ska vi stacka och försöka hålla kvar? Men någon har digel eller? Ja, vi stackar någonstans. Där. Teamen. Stackar! Stackar sajt. Stackar stack. Typ. Stackar sajt, vilken är sajt? Stackar. Ja. Stackar! Stackar! Kan du stå? Jag smakar. Nu jävla kom den. Smakar CT redan. Man står över den här. Flash kom. Jag ställer mig i linje. Jag ser mot pärlen så blir det någon till. Har du ställt? Håller någon A-hus? Nej, håller någon A-hus. Nu håller vi en A-hus. Fuck. Bra, en pika här. En ute! Fitt ute, Barthe. Nej men... Han är ute. Noll träffar alltså. Fuck! Det är tre pers där. Oh my god. Tre pers. Pers, perser. Nej! Sin! Ja, oh, yeah. Ah, dags att vinna. Ja, ah, nu vinner vi. Nice. Roger that. Brass peel. Roger that. Ace, fuck. Ja, det var fult som fyra av fyra. Oh, okej, okay, well. Nice. Smokes på. Jag chansar på att rota direkt. Jag kommer låta dem springa upp alltså. Top mid. Haggad, top mid, tack. Ja, ah, jag går tillbaka till kitchen mid. Eller nice. Död. Fint. En palace. Och en ut ett slope. Håll en av. Mot sandwich. Två oh. Mot A. En sandwich close stairs. Fitta en close. Uppe, nere. Han var nere. Nere. En dag, han är. Asså, jag var på väg att dö. Bra ping. En pärla så mot stöd. Men! Tetris. Sista hög. Dig! Ja! Bra ping. Fan vad du klatschar. Det är bra. Det jag kan ta en mid om det inte är så. Ja, ge den till Oskar. Ska du ha en fyra? Ja, gärna. Ger, så jävla snäll alltså. Måste ju vara snäll i. Du ser så att de ljuger med mig. Jag bara banga. Banga. Bang, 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 bang. Ja, oh. Ah, inga nades jag vet. Ugge död. Bra. Nice. En topp med. Han har vapen. De flashar gott. Smokes på.
Skicka ner en flash åt dig, här uppe, här uppe! Jag är vit som fan alltså. Nej va? Jag har en macka. En sight. Sight där. Bomb ligger sight. Fint som fan. Ja, ah, sista hacken, utom det. Sight eller? Mitt. Nej, jag vet inte. Jag vet inte, jag har steps överallt alltså. Hits. Bra, håll. Han kan vara deppad, jag vet inte. Ja, håll connected bara. Delpan. Jag går in pärla så gömmer mig. Bomben ligger A-site. Ako ligger här. På A-site. Nere. Vad gör ni alltså? Skjuta med pekadolen. Åh! Död är han. Bra jobbat. Nu tar vi P1. Ja, just nu har jag redan AWP. Vi tar en till! Ja. Någon som kan droppa. Ja, jag kan. Jag droppar dig. Här. Vill du ha AWP? Jag kan Abrish, det ligger kallt här. Fuck. Ska jag droppa en eller? Det ligger väl en 4 va? Det ligger. Ja, jag kan ta en 4. Nu så. Skit i att smaka slup. Nej! Ta en. Ingen smakslopp. Ah, fuck, sorry. Shit, jag järnfisade. Flash och skit på. Jag flashar. Smoke top med Oli bara över sidan. Ännu slow. Folk är i BS men... En palace. Ja. Ja, jag ställer mig under bara. Bomben är palace, bomben har palace. Ja. Han blev skadad. Han backar. Död mid. Tog någon med mid. Han kutar tillbaka palace. Jag håller mot UG. De här bomben kan komma mitt eller nåt. Tetris, bomben ligger Tetris. Bra! Han är dinkad slope, dinkad slope. Bra grabbar. Vad info där, tycker jag om. Det du var ju fan UG redan. Jag håller topp med. Bomben ligger A alltså, det borde röra dit. Ja. Bra, fan vad gött. Pikarna droppa. Yes. Very nice. Tack. Jag kan nu. Nej, ta. Spänner du oss? Fuck you. Men... Gör du? MV3 klatsch. Ja, jag visste inte att det var MV3 ens. Death match i skallen. Åh oh, jävlar vilken gris i smoke. Ingen slope. Jag flashar. Jag släpper. Bra. Nice. Jag håller kvar vänster, jag håller kvar en gång. Bra, nice! What? Gick de samtidigt den? Nej, sista skottet! Oh, skjut, han är i kitchen alltså. Oh, vad det är dört! Ligger tech 9 nere. Jävlar. Det var skit nu. Ja, det är bra. Åh, ja, nu. Mycket bra. Ja, jag tycker det är bra. Det här är match efter match efter match. Ja. Ja, bash. Det är för bash. Ja, jävla nice. Smoke korta. Smoke flash. Grenade out. Var det där minst? Vad fan utsade den? Åh... Fan! Två med. Det är till att de börjar pusha korta så jävla. Smoke mot djungel. Ah, ja, det är... Ja, jag tror det är ja. En ute slope, en ute slope. Jag är fan... Två ute slope, en macka, en kärna. Död genom slope. Sorry. En top mid. Asså, jag har så tur. Han plantar, ja. En bögon, en bögon. Död. Nice, grabbar. Sista top mid, sista top mid. Jävla bra grabbar. Fan vad roligt det här. Byra. Shit, fan. Jävla nice. Ingen av CS. Nej, det var spännande. Det är bra.
Ja, typ. Fast det är 20 från. Så att man vill ses. Go, go, go! Fan vad gott. Jag klart kommer upp i arbetet, så yes. Självklart. Smoke och flash här. Vi håller palatium. Vi boostar vind. Kan ha varit fake här. Kommer smoke så skit nu då. Jag flashar slope. Har det någon... Ugglade. Bra. Ändå här. Skit igen. Bra Alex, håller du på Alex? Ja, det är Alex. Nice. Död slope. Bomben ligger slope. Sista slope, jag är sämst. Fuck, bra. Easy gaming, boys. Jag kan ta en dropp. Åh, jävlar vad ni har pengar. Alla är väl 10 000. Har du droppen? Bara jag som är. Jag tar gärna dropp. Tack. Kan man ju köpa en sub-segrej? Oh, jävlar! Jag ska också göra det. Lösa lite. Right. Du boostar fönstret och slussar. Ja, för fan. Oh fuck, jag inte gör det. Hade sus. De fejkar mot ötren. Jag går ut lite grann åt höger. En pärlös. Det är gött. Jag håller slope helt. Jag pushar UG. Okej, ja då. Jag lämnar B. Lämnar site B. Jag kommer se det. En till, Steps nu palace. Är jag där igen. Ska jag elda någonstans eller? Alltså jag är bakom den. En mot slope. Han kollar mot dig, Jobbe, han kollar mot dig. En till. Bra, oh my God. Sista slope. Jag flashar. Jag har skjutit mat på honom. Åh, sa du. Han är där. Kolla mot flank alltså. Flanken. Snälla vind den här rundan alltså. Jag får roa lite mycket. Han är inne. Han är på. Vet du så? Bomben ligger här bakom. Nej, han vis. Bra. Nice. Fan vad gött. Jag får tänka dyka ner knivan. Fattigt, jag toppar all. Är det någon ny eller? Jag vet inte fan. Vad sparkade jabban? Jabban. Jabban. Jabban, jabban. Torska på kniget. Bye bye. Bye bye. De fick åka ring. Okej.